allihopa, Alice här. Idag så tänkte jag visa tre olika övningar som man kan göra med five-a-side-bollen tillsammans med en kompis. Så första övningen vi ska göra kallas för bollbrottning. Och den går till så att båda personerna har båda händerna på bollen i ett stadigt grepp liksom. Och sen så handlar det om att man ska försöka vinna bollen, så man ska försöka få den andra att släppa taget. Så vi kommer visa nu hur det går till. Okej, 1, 2, 3. Bra, snyggt. Så det är första övningen. Okej, och sen nästa övning, då ställer vi oss rygg i rygg. Och då ska vi överlämna bollen till varandra på sidorna. Så här. För vi liksom roterar runt våra egna kroppar. Och sen kan man även testa att byta håll. Så vi byter håll så övar vi här. Snyggt. Sen står vi kvar rygg i rygg. Men nu överlämnar vi bollen över huvudet. Och sen här nere. Så det blir en annan rörelse, men det är samma princip kan man säga. Ah. Snyggt. Bra! Sen kan man ju försöka utmana sig själv och se hur många man kan göra på tid. Så det är en rolig liten tävling. Det var allt för oss. Tack för idag!